koko, välkomna. Har ni sett de där dekalerna som sitter i bakrutan på bilar? Vi åkte till Åmål, men det var stängt, står det. Ja, Radio Trista har ju varit i Åmål. Och jag åkte personligen dit för att se om det fanns någon sanning i det här med det stängda Åmål. Så jag gick helt enkelt ut på stan och frågade folk. Är Åmål stängt? Finns det något nöjesliv i den här stan? Nej, det finns inget nöjesliv i Åmål. Inget alls? Ja, det är vilken borg då ibland. Aha. Men det är inte varje här. Vad, om det inte finns något nöjesliv, vad står högst på önskelistan då? Kunde finnas en lite bättre fritidsgård. Bara nere. Vad är det som saknas tycker du? Det är de som är där. Det är mest sådana små som är där. Det är lite mindre då. Sådana där små? Ja, men sådana som är mindre än oss. Vad gör man om man är 17 år då? Fredag, lördag kväll i Åmål. Man tränar. På gymmet? Ja. Jag kanske inte ska störa dig just nu, men vad heter du? Maria Wildig. Det ser jobbigt ut det där. Ja, det är ju ganska jobbigt. Jag ska gå så långt ner. Är det här med träningen på gym, är det någonting som du sysslar med mycket? Ja, två dagar i veckan och sånt där. Hur länge har du hållit på med det? 4 månader tror jag. Med sånt. Det här med fritid och nöjen och så i Åmål, vad har du att säga om det? Jo, det finns väl alla saker att göra, det tycker jag. Gymnastik och handboll och så bodybuilding. Då. Ja, det gör jag hela veckan då. Spela matcher på helgerna och så. Och du är ganska lyckligt lottad som är intresserad av sport och sådär. Vad skulle du ha fyllt din vardag med om du inte hade haft det här sportintresset, tror du? Läsa läxor, kanske. Gör du inte det nu då? Jo, det gör jag, men det blir inte så mycket så. Utan det blir mest sport då, liksom. Jag tycker det är roligt att hålla igång lite. Hur är det att vara ung i Åmål? Ja, jag tycker det är bra i alla fall, för jag trivs i den här lilla staden. Jag skulle inte vilja bo i en storstad eller så. Ja, ni några... Jag tänkte att jag skulle ge mig lite synpunkter på nöjes. Vi har ett helt gäng som kom in här. Har ni några... Jag tänkte att jag skulle ge mig lite synpunkter på nöjeslivet här i stan. Ja, det är ont om det. Verkligen ont om det. Uh-huh. Ja. Finns det ju det här Vikenborg då? Men det är ganska tjatigt nu. Eftersom det blir samma folk som går dit helg efter helg. Man träffar aldrig någon nytt folk liksom. Det är inte så konstigt, det bor inte så många. Nej, men det är väl just där för att det inte finns så mycket att göra för att det är så lite folk här i stan. Vad efterlyser du mest av allt? Ja, ett nytt ställe att gå till. En ny pub. Ja, en pub. Ja, eller ja, inte dansställe utan bara ett ställe man kan, ja, man sitta. Man kan gå och sitta och prata bara. Ja. Du vill dricka öl? Nej. Men inte just så, för att det är mycket gemytligare stämningarna. Ja. Man behöver sitta och dricka sig redlös för det. Vad gör ni nu då? När fredagen kommer och lördagen. Det är ju då man ska gå ut. Det blir privata fester. Man får ordna så gott det går. Hyr hotellen och har fester på då. Bjuder in massa folk. Don't have
party tonight for a rocker. For a rocker. For a rocker. For a rocker. Till the morning comes, till the car arrives, till we kill the drums, till we lose our lives. Jag hörde att du fyllde 16 år här på lördagen. Alltså. Vad händer då? Hur ska du fira det? Ja, fast. Jaha. Vågar du gå ut och berätta det i radion sen? Nej. Det kanske inte är värt vi talar om vad du heter då, för då kommer hela stan hem till dig. Ja, det gör väl det. Nej, det vill jag inte säga. Nej, är det så att när det inte är någonting på Vikenborg eller liknande, då fixar man fester hemma istället? Mm. Eller också om det går, då sitter man bara och inte gör någonting. Sitter hemma och ska titta på TV och video. Är det tråkigt att vara ung i Åmål då? Nej, det är väl lite, men det skulle kunna finnas mer att göra. Mm. Beskriv ett bra ställe. Hur ni skulle göra om ni fick pengar utav kommunen här och sätta igång någonting själva? Ett mysrum och sen ett fotolabb eller något sånt. Det är någon sorts allaktivitetshus då? Mm. Någonstans vi kan sitta och teckna och sen på med lera och sånt där, va? Och den som kan det med lera kan lära det till någon som inte kan liksom, och sådana grejer. Mm. Man kan lära varandra att göra olika grejer då? Men finns det inte en massa föreningar och sånt där, studiecirklar och grejer, där man redan kan göra sånt? Jo, men det är ju inriktat på en grej hela tiden nu. Mm. Det är inte alltid så. Ordnar ni ingenting här på gymnasiet då? Jo, det är ju ibland kifffester och skoldanser, men det brukar inte vara sådär jätteroligt. Det blir alltid mitt i veckan med att man har prov och sånt där. Men vad är det mer? Jo, som i Säffle då har du ju naturligtvis, kan man ju gå ut och äta mer i Säfflen här i Åmål. Kan gå och sätta sig på Pizzerone eller någonting och äta lite. Det brann ner här. Ja, det brann ner här. Ja. Nej, men sen är det är Vikenborg som gäller för de flesta ungdomar. Men det är ju inget roligt för oss gymnasieelever här längre, för att alla som är mindre, det är 12-13-åringar som är där och... Vad kul, var det inte så roligt för oss? Och alltid nästan 75% tjejer och 25% killar. Du menar Säffle är bättre då? Nej, inte när det gäller att gå... 20 år där, då kommer man ju inte in, va? Och så finns det medborgarhuset då, det är också 15 år, så det är som Vikenborg. Mm. Så det finns ju liksom ingenting för oss, varken i Åmål eller Säffle. Det finns inget mellanställe mellan 16 och 20, nej, finns det ingenting. Det är en besvärlig ålder det där, va? Ja, verkligen. Vad gör ni själva för att ändra på oss? Vi gör själva. Det är lätt att klaga liksom. Ja, och man bara klagar och klagar. Men att ett ställe där vi kan vara, där det är alltså inte åldersgräns 15 och inte 20, utan för oss emellan där. True, I said. That's all day.
take your baby by the ears and play upon her darkest fears. You were so in phase in a dance hall days. We were cool and crazy. When I, you, and everyone we knew could believe, do, and share in what was true. I said, dance all days, love. Dance all days. Dance all days, love. Your baby by the wrist and in her mouth an amethyst and in her eyes just sapphire's blue. And you need her and she needs you. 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 Helgen är lös. Jag tycker den är ganska... Jag har den under kontroll. Kungen har helgen under kontroll. Ni har hört For a Rocker med Jackson Browne och ni har hört nu sist Dance Hall Days med Wang Chang. Nu blir det mera musik om dans. T.C. Matic.